Hallå? Hej! Nu försvann inte den här utan... Hur som helst! Så är det 10 år sedan idag. CT4 Expansion and Russia har kommit. Ja, men, då. Grattis alltså. Jag vet inte vad det är för dag idag. Det är söndag idag. Ja, men vad är det för datum idag? Det är... Men det är det 23? Jag tror det är det 22. 22. Okej. Okay. Jäklar, vilket intro. Hur som helst så ska vi spela några avsnitt av det här. Ja, det blir väl 3-4 stycken kanske. Och i sista avsnittet så kommer vi gå tillbaks till Random City alltså, eller Randomville. Ja, den som jag hade i Sim 4. Så att vi kommer gå in där och titta hur det står till i stan och så. Just det. Så det gör vi i sista avsnittet typ. Men nu ska vi köra en ny start här på Rush Hour. Det är skillnad från det vi körde förra gången, för Rush Hour är expansion och något, då kan man köra bil. Okay, bil och båt och sånt eller? Det här, den det grejen jag gör nu, det är det bästa med SimCity 4, det är därför det är bättre SimCity 4. Man kan göra såhär bara... Ja, det saknar man i SimCity 5 alltså. Där är allting bara förutbestämt. Exakt. Så, och jag tänkte att jag ska ha lite vatten. Man vill ju ha God Mode i SimCity 5 alltså. Mm, men det har man bara i början. Vi kan släppa lösen jävla... Vi släpper lösen ett UFO här. Här. Och en... Tornado. Så. Och där kommer UFOt. Oj. Kolla där. Hello. Herregud. Jag skickar ner robotattack. Nej, den Tyrannosaurus. Vi tar inte. Den försvinner aldrig, inte roboten försvinner typ aldrig. Jo, den flyger iväg. När jag var liten så försökte jag alltid döda den. Vi stoppade in den i en vulkan typ. Men det gick aldrig. Kolla, nu kommer Tyrannosaurusen. Men nu ser man inte för att ett UFO iväg. Där igen. Den. Den. Kolla där. Ra ra. Tyrannosaurus. Ah! Oh. Eller, oh, fan, det var typ någon mega nuke och nu kommer bebis på den bara pju pju pju. Åh gud. Så en tornado som bara drar runt här. Alltså försvinner det här någon gång eller? Ja efter ett tag. Men kan du kan göra du kan göra berg och sånt också eller? Ja, vi kan göra ett jäkla högt berg här, kolla nu. Pju. Det var inte sagt, men man vill ju helst ha det platt. Det är liksom en fördel typ. Jävlar, nu blir det lite för djupt. Vi vill inte ha sjöar direkt, det är inte bra för någonting. Slätt. Och så ska man ta så här. Det är bra om man kan köra båt och så i den här kanalen här, det är bra. Ja, vänta, man ska ta till erosion. Vad sa du? Ja, jag sa inte erektion, Johannes, för i helvete, så erosion. Fortsätter vi? Du får tänka på våra yngre tittare, Jonte. Jag sa erosion! Det var du som var, nej. Den här gör så att man kan... den gör så att det bara blir en massa konstiga grejer, så det vill jag inte ha. Mjuka upp vill man ha, för då kan man bygga så här stränder. Mjuka upp. Om man mjukar upp här bara... Är det något kul ljud till det? Det är inga ljud, det är inget ljud. Det är bara musiken som hörs nu. Massageljud typ. Soften up. Typ. Någon tar på någon ljud. Det känns lite spänd nu. Det är spänt land och så mjukar man upp det nu. Ja, för annars kanske man inte... Alltså, man måste ha typ speciella stränder eller så här kuster för att kunna bygga... Spänt. Alltså, för att kunna bygga stränder och hamnar och sådana här saker. Så man måste mjuka upp. Mjuka upp. Så det syns ingen skillnad, men det blir typ det. Ja, jag ser lite skillnad på det. Men ska vi ha något coolt spektakel här i mitten typ? Gör typ Rocky Mountain. Vi kör en jävla stor platå. Och så kan det gå till berg eller en tunnel genom platån. Det vore rätt nice faktiskt. Varför gjorde vi inte det här i Random City? Jag vet inte, den staden ser ut som ett jävla... Jag vet fan alltså. Man kollar på kartan, men ändå. Vi kan göra en kulle. Vi gör lite kulla, så blir det som Shire typ. Här har vi lite kulla. Här. Men så typ... Tänker du funnits undo i det här? Ja, det skulle behövas. Vet du vad vi kan göra? Vi kan bygga så att jag ska göra typ en liten grej här. Och här inne så ska jag ha industrier. Och sådana grejer. Ja. Så kommer inte ångan ut. Det är bra. Det är så, som en liten... Så ringer jag in det här. Ja. Jävlar vad högt det blev nu. Ja. Jag tror det är lugnt. Dick Mountain kunde du gjort. Åh, herregud, jag tror vi har släppt det.
Och så kan man bygga en tunnel igenom här. Fan vad nice, det kommer bli industrikulan. Nej, vet du vad, det ser fan helt jävligt. Det ser för jävligt ut. Ja, men har du så? Nej! Okej. Industrikulan. Fan, ser det ut som nu? Det ser ut som ett ansikte. Kolla här, men jag ser, gör så här nu. Bit hål på kameran. Bit hål på kameran. Och så näsa. Kolla här. Åh gud. Du får nog ta bort den här. Men åh nej, nu måste jag fixa med det här. Det känns bra att det är tur att det inte finns med i SimCity 5 alltså. För då hade jag bara suttit och gjort sånt här. Det här är typ det roligaste, bara att forma berg. Man kan sätta ut hästar och sånt också, eller? Jaha, de fyller ingen funktion i spelet. Varför har man det? Så jag vet inte. Vad är det man kan sätta ut med? Vilda djur, skogsdjur, vilda djur, är det typ lejon och sånt? Ja, typ. Jag tror det är ett vårtsvin på bilden där. Alltså de gör ingenting, det är inte så att man kan jaga dem eller någonting heller. Det är så här expansion, SimCity Wildlife. Alltså. Och brant gulle! Det här såg ju inte så bra ut. Vi kanske ska börja göra vår stad. Men jag vill ha ett berg i alla fall, det är klippor kanske. Nu råkar vi höja det. Första avsnittet blir typ ett liten introduktion till staden. Krater, de är helt coola. Krater. Kanjon, kolla nu bara. Canyonero! Nej, okej. Grand Canyon. Bra jobbat. Så. Det är väldigt mycket kullar i vår stad nu, säger jag. Det blev så. Okej, men jag vill ha ett typ, jag vill ha typ några berg som typ sticker upp. Jag har berg i kanten där, i vänstra kanten där uppe. Här. Ja, typ. Ja, men det ska ju vara lite sån tunnel genom berget typ. Ja, men gör det i mitten då. Mountain. Ja, man får se det från rätt perspektiv. Man får se det från rätt perspektiv. Kolla nu bara. Du. Alltså, fan. Sätt en häst där uppe. Go my horse. Run my horse. Han typ glider ner för berget. Kolla nu bara. Han bara, no! Alltså, nej. Vart tog de vägen? Vart tog de vägen? De försvann. Nej, jag såg dem. Här är de. Var är de? Där. De rör inte på sig, de glider ner. Han typ, alltså vad gör man sig typ? Han bara, kolla här bara. Åh gud. Hitta hästen! Jag ser dem. Åh gud. Okej, det kommer bli de enda hästarna i den här staden. Kolla, nu har vi byggt sidor. Vill vi ha den så? Eller vill vi ha några fler berg? Ja, men ha det, så gör du en stor tunnel där sen. Jag gillar berg. Det där är jättebra. Det blir inte, inte blir mycket det, nu. Nu blir det typ så jävla spirituell musik här. Så kan jag bygga en kanal in här. Grundkanjon. Och jävlar, där går inte att bygga någon hamn alltså. Nej. Ja, vi släpper ner båtarna från typ 10 meters höjd ner i vattnet bara. Alltså vad fan. Oops. Ja. Slash undo, kan du hjälpa här? Där. Så. Men jag vill ha en liten kanal av något slag. Nu börjar det. Så vi börjar köra snart. Åh jävlar vad stor. Ja, men jag vill bara ha en liten kanal, sen är jag nöjd. Okej. Nu får vi ta mjuka upp igen. Mjuka upp. Mjuka upp dina leder. Ja, jag är väldigt stel en leder nu. Kan man inte göra den lite mindre? Det får bli en grundkanjon, men de blir så jävla djupa. Skit är det då. Eller? Ja, okej, det får bli så. Jag har ändå vatten så. Ja. Okej. Vad ska den heta? Den får heta... Brush... No, nej. Random Rush. Jäkla dåligt namn. Ja, det var hemskt.
Svårighetsgrad, vad är det för jäkla... Det beror på hur mycket pengar man får i början. Lätt får man 500 000. Medel får man 200, den här får man 100. Jag brukar köpa svår när vi tar medel. Ja. Borgmästarens namn, är det, ska vi köra med den klassiska som var i förra stan? Diba... Diba Babel! Nu bara! Nu är vi här. Kolla, nu kommer första förverkeriet för... Yay! Random Rush. Random Rush. Vi börjar med att bygga en tunnel. Nej! Kolla vad det gör! Nej! Hela min plan om att bygga en tunnel. Okej, den går. Den går, ja. Ofta man inte kan göra tunnlar. Här kan man gå igenom, men det måste varit för brant. Så de bara, nej, det är för brant, så vi går över istället. Alltså jävla genin. Men går det att göra tunnlar i det här spelet? Ja, ja. Men hur ser man om det är tunnlar då? Säkert, det blir grönt. Ah, okej. Okay. Det är samma sak om man gör en bro. Men om du sätter, att du kör vägen emellan de två bergstopparna typ. Ska bygga en hängbro? Nej, men alltså emellan, om du tar från ett annat perspektiv. Alltså, inte så. Där. Vänd på kameran. Så. Kör däremellan, ser du? Det är en serpentinväg. Nej, alltså kolla här. Tänk dig att du kör liksom en väg mitt emellan de två topparna. Alltså, så du kanske du kan så göra... Här. Nej, det gick inte. Jag tror det skulle vara rätt att göra en tunnel då. Här genom, där går. Där, kör här. Men jag gör sen, jag ska inte bygga. Du kommer aldrig hitta det stället igen. Okej, men nu börjar vi. Och välkomna tillbaka, jag ska träffa våra gamla vänner. Neil Fairbanks. Nej. Monica Rubin. Det låter som jävla Let's Dance jury. Jonas Kraft. Mötet energiknippe. Sam Armstarke. En stark kille. Bettan! Heter hon inget mer än Bettan? Seriöst? Och där är en person som måste se Bettan. Det Bettan! Okej. Okay. Jamil Skock. What? Och gnällkärringen Camilla Hagmark. Henne går det aldrig att få bot på. Hon har något att säga till om hela tiden. Okay, hon är som en typ en lärare så här, i svenska eller något. Åh, gud. Det är våra bästa vänner de. Ja, Jonas Kraft. De är 7 stycken. Men den här, Bettan, hon har inget efternamn. Alltså... Nice. Kunde man döpa dem? Nej. Nej, jag tänkte det. Jag ska döpa den andra till Gnällkärring. Okej. Okay. Det som är så bra med det här finns det 3 olika nivåer på hus. Normalt tät, glesbebyggd och tätbebyggd. Och här så får man en fin graf om man över. Och vad behöver vi? Nej! Jordbruk! Ja, men du sätter du all jordbruk på den lilla sidan av här, ja. Alltså det här historiskt ögonblick, den första jordbruksplätten. I will remember! Vi är tillbaks i SimCity 4. Åh, oh, gud. Okej. Och kolla, här kan vi ha olika broar då. Det kunde man ta i förra, eller? Jag vill inte göra SimCity 5 heller, tror jag. Det kan man faktiskt. Fast det är inte så här bra. Kolla här, vill vi ha en sån här Golden Gate-bro typ? Ja. Men de är så dyra och dessutom kan inte båtar åka under. Och det är ju jävligt dåligt. Varför bygger man då en bro? Men man kan göra dem lite högre så här, kolla. Nu, men då kostar de mer. De kostar skjortan. Eller så tar man de här. Ja, de kostar skjortan. Det kostar jag kött. Eller så har man här sån här tech. Så är det typ, så åker man liksom i en tunnel, kan man säga. Så man tunnelbro. Så här, så har man så här en öppen typ. Det är lite farligare, det, kanske mer risk för att det, folk det här gör. Är som en som är typ i London. Jag tror det är den i London. Det finns just en sån, ja. Inte det. London Gate Bridge för det helvete. Nej, den är ju... den här, vet fan. Och sen har vi Golden Gate. Men den andra, den förra var Brooklyn Bridge, tror jag. Den förra. Den gröna. Nej, inte den. Läs för fan ut en sån här i Göteborg, jag glömt vad den heter. Älvsborgsbron. Ja, det där, nej, det är inte Älvsborgsbron, för det är en hängbro, men den är längre upp i älven. Ja, just det, vad heter den? Götaälvbron. Just det. Som man kanske ska byta namn på, till Golden Glen. Just det. Göteborgsnytt med Random Studios. Ska vi ta den här?
Ja, för det, alltså, jag tror det ska likna Brooklyn Bridge, tror jag att det ska vara. Den här, det här är lite som Älvsborgsbron, du ser att det hänger lite så. Ja, men ta Älvsborgsbron. Ja, ta Älvsborgsbron. Det blir som Hisingen i Göteborg då. Kolla, vi kan göra en jättehög i luften typ. Nej, det går inte. Det här är det högsta. Så kan Stena Line åka under. Ja, nej, men det kan den ändå. För den här är så bra, den får plats med allt. Nice. Och så blir det som en liten ramp när man kommer ner här. Kolla när man bara... rätt ner i jordbruksfältet. Rätt ner i typ fruktodlingarna. Vänta, vad fan, kan man inte koppla den? What? Nej. Jo, det gick där. Vänta. Vänta. Yeah! Fan vad rädd jag blev det ett tag. Jag bara, nej, måste vi riva den? Okej, vi börjar med att köpa något riktigt äckligt. Det billigaste det är kolkraftverket, för det kostar minst och det ger mest. Kolla här. Naturgas, det kostar 3000, eller det ger 3000 i månaden, och den kostar 400 i månaden. Och den här ger 6000 i månaden, och den kostar 250, så den ger dubbelt så mycket kolkraftverket. Så den är så jävla effektiv. Men sätt den där bakom bergen. Så länge inte gnällkärringen får veta om det. Nej, det ska vara naturgas. Jonas kraft, va? Bra pojkar. Vi kan sätta den här. Sätt den uppe på berg. Här uppe. Nice. Inte så att vi ska gömma den eller någonting. Sätt den här då. Helt ensam. Gud vad läskigt. Så sätter vi lite elledningar här. Det kan man inte heller göra det nya. Elledningar är rätt snyggt att ha faktiskt, tycker jag. Ja, det tar lite plats med det lugnt. Och så drar vi över den till jordbruket där då. Electricity. Yeah. Ja, men nu kanske vi behöver hus som människor kan flytta in i. Klar, yes. Det här är liksom det man gömmer. Detta rundan. Är typ bättre stad än Randomville typ. Det här är typ stadshemligheten, den gömda fabriken. Åh gud, man borde ha grej så här inne i berget. Alla bara, var kommer elen ifrån? Nej, jag vet, det är nog vindkraftverk. Det är nog så, ja. Nej, vi får det från grannstäder faktiskt. Mm. Elbrist gör random rush till en glimt i borgmästarens öga. Ögonsten. Nej, det var inte bra alltså. Ett strandshus här. Lite Beverly Hills. Jag vet inte fan, det blir jävligt fult. Men så här ska husen se ut. Så bygger man ett stora kvarter efter kvarter, inte efter gator. Där. Så har vi... Nej. Kan bara låta, vänta, det huset där är helt avklippt. Ja. Okay. Det får vara så. Du gör stora kvarter nu, alltså så här stora... Ja, kolla här. Så tätbebyggt ska det vara. Ja, men det är inga, alltså det är ändå också om hur många som bor här från första början. Okej. Okay. Och hur mycket pengar de har. Du ser det här. Ja. Och jordbruk. Vilken diagram. Alla här gillar att jobba med jordbruk. Oh, alltså, det är så tråkigt, det blir ju bara det i städerna här, när man kör SimCity 4. Jag ska göra mitt bästa för att det inte ska bli det. I promise. Försök, alltså. Vänta. Ska vi dra några hus där? Lägga några affärer, kanske. Kan vi inte göra så att vi ser de här gubbarna igen? De är så roliga att se på. Här. De bara står där och nickar till oss, bara. Ja, bra. Jo, det är jättebra. Han är alltid glad, Jonas Kraft. Jonas Kraft. Så länge det är el så är jag nöjd. Okej, nu ska vi bygga en tunnel hit då. Åh, det går en tunnel genom berget! Ja, nu funkar det. Så där. Kolla, där det kommer den utan. Nu ser det. Hit till här, bara. Jäklar. Det är fan nice faktiskt. Eller vad... Ja, där typ. Där är den, aha. Det är ingen som vet var tunneln går. Bara in i urberget. Ja, de har ingen el här, vad fan är det för skit? Borde de ha? De står ju precis bredvid ett elkraftverk. Det kanske inte funkar, eller? Fan. De står ju bredvid liksom... Jo, vad snyggt att ha det bredvid sina hus alltså. Ja, men vad fan, bra, jag har gott om ström, men kraftledningar, men jag har... Nu är han sur alltså, kolla, han blir helt galen. Ja, de här är inte typ kopplade eller någonting. Ja, men det är bara för att du byggde så, tunneln nu där. Så, nu är det lugnt.
Nu blir han lite bitter. Jonas Kraft är inte så arg. Jonas Kraft. Jonas Power. En grej vi måste göra är att vi gör alltså egna simmar som de får flytta in i sen. Gustav Knivenfork hette förra, va? Gustav Knivenfork. Det var en fin grabb. Vad fan. Alltså jag längtar bara tills vi kan ju köra bil och båt och sånt. Och helikopter. Helikopter. Så man ska spruta ut så här insektsspray typ. Nice. Men det är ganska tråkigt att göra. Det är roligt, jag har kört i polisbil. Fast då måste man, då har man, det går upp på 10 så. Aha. Måste fånga skurken. Varför behöver vi så jävla mycket gratishus? Varför måste vi ha farmer och liksom, det är bara bond. Ja. Det är spel typ. Farming simulator. Ja, för man, liksom. Kan du inte trotsa dem bara och köra att du skiter och gör all farm? Så flyttar ingen hit. Det är bara bönder i våran stad. Vägtull. Ja, då får man inte pengar. Vi sätter den här. Så det är ju jäkligt smart att ha, alltså. Folk blir så glada över Göteborg, förstår du. Vi sätter den här på väg till jobbet. Ja, ska du jobba? Ja, då blir det tull. Sätt den på flera gånger på samma väg. Jag tror inte det går, men eller kan man göra det? Undrar om det, nej, det sätter den rätt framför mig bara.